Alltså, ta vilket ämne som helst så går ju inte vi in i det för att åh, hej, det är vi som vet mest om det här ämnet. Ja, det är sant. Eller hur? Mm. Så jag tänker att vi nu bara tydliggör att vi vet inte ett skit och vi tillåter oss ändå att prata om det här. Och pengar är jättekonstigt. Ja? Det är jättekonstigt, är det? Frihet, men också en känsla av att jag älskar att få bjuda. Mm. Det tycker jag är liksom en stor lyx, om man får använda lyx i form av livskvalitetshöjande. Och sen tycker jag liksom, när man talar om pengar kan man också tala om privat ägande. Och jag har någon del av mig som fortfarande, jag kan liksom komma fram till min lilla bil och så klappar jag den lite på huvudet och så säger jag äger dig. Och så... Alltså, det är ju perverst.